Nu börjar jag gå ner på godis jag inte ens gillar. Du, det finns ju kartobollar. Åh, jag såg det för riktigt. Skämtar du? Jag såg ju, det var på riktigt. Vad är godast jag vet på hela jorden? Nej, bara delikatobollar. Mm. Vet du att det finns i Barkarby, bästa platsen på jorden? Ja. En delikato outlet. Ja. Ja, hallå, jag säljer gigantiska flak med såna här. Ja. Som har blivit lite typ skeva i kokoset på toppen. Vad har hänt här? En logga. Var det en logga? Det ska inte vara någon logga där, min skatt. Nej, men ta inte bort. Den har rekvisitörer satt dit. Mm. Det är samma. Det här. Åh, vad kan det här vara för en liten dator? Vad är det för någon frukt med den här datorn? En iPad. Mm. En AI-computer. Nu börjar jag. Och det här. Jag vet att vänner av ordning skulle säga. Ät inte saker med kokos på i din egen säng. Ha! Enkla skrattar människor. Er i ansiktet. Enkla människor. Den är som skummig, så ny är den. Skummig? Ja, alltså, men känn själv. Ta ny. Inte hela. Ta ny. Vad? Ett ny? Vad är det för enhet? Ja, men vad skummig. Eller hur? Att den är skummig är en sak, men att den är som skummig. Ja, men... Nej, så gott. Mm. Den här har ju inte någon köpt på någon... Outlet direkt, det här är ingen B-boll direkt.